Friskvård och hälsa Välkomna till Tema sexualitet och samlevnad samt STI Grundläggande fakta om sexualitet och samlevnad Syftet Syftet med lektionen är att ge dig en grundläggande förståelse för ämnet och dess olika aspekter. Det är viktigt att du får en korrekt och vetenskapligt baserad kunskap om sexualitet och samlevnad för att kunna fatta informerade beslut och skapa hälsosamma relationer. Vi kommer att utforska olika aspekter av sexuell hälsa, relationer och kärlek. Lektionen handlar om Synen på sex och relationer från 1800-talet och nu. Före 1800-talet var äktenskapet i Sverige främst en ekonomisk bindning och en försäkran till överlevnad genom att man fick barn som kunde föra arvet vidare. Under 1900-talet övergick tankesättet till att relationen var det viktigaste för kärleken, inte äktenskapet. Sexuella relationer bygger numera på en ömsesidig tillfredsställelse än på äktenskapliga plikter. Attityden till sex har ändrats genom åren, för i tiden var de bara okej okay att ha sex när man var gift. Men idag är det mer accepterat i samhället med one night stands. I Sverige har vi en lag som tillåter samlag när vi är över 15 år. Sexualitetens drivkraft Sexualiteten är en kraftfull energi som är livsnödvändig för vårt fortbestånd. Den påverkar hur vi tänker, känner och har stor betydelse för vår psykiska och fysiska hälsa. Sexualiteten omfattar mer än bara samlag, den uttrycks i våra känslor, handlingar och personlighet. Biologiska aspekter av sexualitet Vid sexuell stimulans aktiveras det autonoma nervsystemet. Blodflödet till underlivet ökar, vilket ger erektion hos män och lubrikation hos kvinnor. Könshormoner påverkar hjärnan och stimulerar sexuellt beteende. Kulturell prägling av sexualitet. Sexualitetens uttryck varierar kraftigt beroende på kultur och religion. Våra upplevelser grundläggs tidigt i barndomen och påverkar vår syn på sex senare i livet. Kramar, Kroppskontakt och kärleksfulla erfarenheter formar vår inställning till sexualitet. Frågor för reflektion. Vad är den biologiska aspekten av sexualitet? Hur påverkar kulturen vår syn på sexualitet? Hur kan våra upplevelser i barndomen påverka vår inställning till sexualitet? Viktiga ord. Nedan följer tio ord och deras betydelser som jag tycker är särskilt betydelsefulla. Sexualitet. Detta är ett övergripande begrepp som innefattar en persons könsidentitet, känslor, tankar, önskningar och beteenden i relation till varje individs sexualitet och andra människors sexualitet. Samlevnad. Detta ord syftar på den fysiska, Emotionella och sociala aspekten av ett förhållande mellan två personer, speciellt när det gäller sexuellt umgänge. Intimitet. Detta är en känsla av nära förbindelse och personlig kontakt mellan två personer, både fysiskt och emotionellt. Äktenskap. Det är när två personer binder sig samman socialt och lagligt som ett. De ger det sexuella förhållandet mellan makarna en särskild legitimitet och bildar ramen för den biologiska reproduktionen och för barnens uppfostran. Det brukar medföra gemensamt boende och även i andra hänseenden. Pubertet Detta är den period i livet då kroppen genomgår fysiska och hormonella förändringar som leder till att ett barn blir könsmoget. Preventivmedel detta är metoder eller produkter som används för att förhindra oönskad graviditet eller sexuellt överförbara sjukdomar. Samtycke. Detta innebär att alla parter måste ge sitt frivilliga och informerade medgivande innan de deltar i en sexuell handling. Graviditet. Detta är tillståndet där en kvinna bär ett foster i sin livmoder. Könssjukdomar Detta är infektioner som sprids via sexuell kontakt och som kan orsaka allvarliga hälsoproblem. Homosexualitet Detta är när en person är sexuellt och romantiskt attraherad av personer av samma kön. Respekt Detta är en viktig komponent i alla relationer, inklusive sexuella. Det handlar om att respektera andras gränser, önskemål och känslor. Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa lektion.